Imorgon så kommer Tegnerius och deras räknenissar hit. Jag är så förbannat jävla trött på att den här affären aldrig går i lås. Varför har ni inte kommit in med en presentation på hur vi ska få dem att välja oss? Ska jag behöva informera er om alla möten jag har? Kan inte tänka lite själva? Finns det någon här inne som vågar sticka ut hakan och ta rodret? Jag kan ta det. Om du kan ha allt klart till klockan ett? Du kan lita på mig. Bra. Isabella visar initiativ och jävlar anamma. Hon är i Tyskland just nu. Ni andra, ni är Färöarna. Hallå? Hur har ni det där borta på Färöarna? Ett litet tips. Ni borde vara mer som Tyskland! Isabella är Beethoven. Hon är Einstein. Gutenberg. Hon är Fahrenheit. Hon är Diesel. Bosch-Röntgen. Lagerfeld. Porsche. Hon är Franz Beckenbauer. Ni andra, ni är trötta jävla brevbärare på Färöarna. Isabella är Wagner, von Braun, Alzheimer, Luther, Daimler and Benz. Hon är Hans och Greta. Hon är Strauss, hon är Goethe, hon är Marx, hon är Nietzsche, hon är Melitta. Hon är Birkenstock. Hon är Reuter, hon är Kant, hon är Siemens. Bach, Brahms, Geiger, Bunsen, von Zeppelin. Fucking Färöarna! Har du utkast eller någonting man kan titta på?